För dig som är anställd eller student på Högskolan Kristianstad så är det ju den här adressen som gäller. hkr-se.zoom.us. Och jag klickar på sign in och det kommer gå supersnabbt för jag har precis varit inloggad. Så vi slipper den biten. Jag kan då schemalägga ett möte genom att klicka på schedule a meeting. Så det gör jag det. Här kan jag skriva ett namn för mötet. Fredagsmöte. Och sen ska jag välja när det här mötet ska hållas. Så den 22 väljer jag klockan. Ska vi se här. 9:30 blir bra. Det ska vara i 45 minuter totalt. Den här tiden förresten, det är inget som gör att mötet liksom avbryts och stannar helt automatiskt efter 45 minuter. Utan det är för din egen skull för att se hur mycket tid du har avsatt helt enkelt. Meningen med ett sånt här möte är ju att man ska använda det en gång. Så man får en tillfällig länk. Och den skulle då bara funka vid ett tillfälle som i det här fallet. Jag kan också göra om det här till ett möte som funkar vid flera tillfällen genom att kryssa i den här. Till exempel att jag skulle vilja att det här är veckovis. Och att det repeteras varje vecka eller jag skulle kunna välja varannan vecka. Jag väljer två här och så vidare. Och den har redan uppfattat att det är fredagar. Jag skulle kunna kryssa i flera dagar här. Och sen när jag vill att den här återkommande veckomötet ska sluta enligt ett datum eller efter ett visst antal genomförda möten. Det ska vara 5 stycken där. Jag tänkte inte gå in på några fler inställningar här utan jag trycker bara spara. Det räcker bra så. Och då ser jag möteslänken här. Den ser jag direkt och då kan jag ta och markera den och kopiera den adressen. Den kan jag då mejla till mina deltagare. Kom ihåg att berätta när mötet är också. Hur hittar jag då tillbaka till sidan? Jo, om jag loggar in på den här webbsidan och klickar på meetings så får jag en lista med alla förekommande möten. Och eftersom det här var ett återkommande möte så finns det då möten för de olika dagarna. Det här återkommande mötet har samma länk på alla dagar. Och vill man starta ett av dem så är det bara att gå över med muspekaren och klicka på startknappen. Så fredagsmöte, start.